Ja, men hej och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till O-ringen TV efter 2 veckors, förra avsnittet var för 2 veckor sedan. Vi kör ju varannan vecka nu har vi tänkt och idag har vi med oss Jakob Andersson. Yes. Kul att ha med dig Jakob. Du har ju bara varit bakom kameran förut. Ja, jag har sprungit med och filmat en del och varit med bakom kulisserna. Men det ska bli kul att få vara med på riktigt. Äntligen framför. Vi tänkte kika lite på Nosten idag. Titta, vi vår fina klubbstuga här nu och ska snart springa ut på ett litet pass. Yes. Och vad är det vi ska kika på för något? Vi ska provlöpa lite olika terrängtyper och jämföra de här med varandra då. Grönområden, mossa, fin vit skog. Ja, vi får se vad vi hittar. Så kan vi få ut någon form av känsla vad som är snabbast och vad man kanske ska undvika. Hur skulle du säga att Nosten är generellt? Ja, men det är ganska typisk upplandsterräng. Det är mycket rakt påtänkt, det är lite höjder, lite mossar och ganska detaljrikt. Jag tror inte att man kommer liksom ta i några jättestora omvägar beroende på terrängtyp, men det kanske vi ska få se idag. Hur mycket det faktiskt gör skillnad att springa genom grönområde eller mossen. Det är ju viktigt att hitta fina stråk i Nosten. Och Ja, så vi ska kika lite och så kan ni sen välja era vägval efter våra resultat då, helt enkelt. Precis. Ja, vi springer iväg tycker jag. Nosten ligger ditåt. Ja. All right, nu är vi ute i vår första vårt grönområde har vi här. Yes. Som vi ska testa först. Och vad tänkte vi? Vi springer Vi kör på 1 minut ganska snabbt och ser hur långt vi hinner. Yes, och sen så jämför vi det mot de andra terrängtyperna då. Så vi börjar med grönområde då. Ja, vi kör grönt och sen så blir det väl mossa efter det. Ja, och jag får se om jag orkar hänga på det då. Ja. Ja. Så när du är redo så kör vi. Startar klockan om 3, 2, 1, kör! Ja, här är ganska grönt. Man får svårt att hinna med att läsa kartan om man ska springa fort här. Ja, och precis. Lite bös på marken också för att hoppa fram och tillbaks. Men det är ändå ett rätt schysst grönområde, alltså just löpmässigt. Ja, ändå. Undervegetationen är ganska lugn. Sen kommer man ut till så här lite öppna partier. Då kan man ju unna sig en titt på kartan och så får man dyka in i det gröna här igen. Ja, nej, det gör ju mycket. Det är så här. Där har vi 1 minut. Ja. 160 meter tror jag det blev. 160 meter? Ja. Ja, men det är som du sa där med undervegetationen är mycket. Ja, det är förvånansvärt öppet på marken här så att det går ju att springa på fort om man bara... För det här tycker jag är ganska, visst är det här ganska klassiskt för ett Nostengrönområde liksom. Ja, men att det är rätt så ändå fint på backen. Ja. Det finns ju de som har lite mer bröt också. Så är det ju. Men just för löpbarheten är det rätt okej. Men som du sa, kartläsningen är ju... Det gäller att veta vart man går in i grönområdet och sen så kan man utnyttja de här små öppna vita partierna emellan. Men det är svårt att hinna med att läsa kartan när det är massa grenar och sånt i vägen. Så precis. Bra. Man får vara noga med det. Ja. Vad ska vi ratea det här grönområdet då? I löp och kartläsnings... Ska vi ge en kartläsnings... hur enkelt det är att läsa kartan. Ja. Och
hur enkelt det är att springa där. Ja. Och sen så en total då. Just det. Ja, men jag skulle nog ge den, det blir inte så, 2 av 5 i kartlösning. 2 av 5 i kartan. Löpmässigt för att vara grönområde är det nog ändå 4 av 5 kanske. Ja. Men då får vi måste ju jämföra generellt med alla terrängtyper. Ja. Då är det nog 2 av 5 där med. 2 av 5? 2 av 5. Ja, jag ger den 2 av 5 på kartläsning, 3 av 5 på löpbarhet. Ja, det är ett ljusgrönt område det här vill säga, så det var ändå ganska snabbt. Och en total på 2. Eller vad säger vi? 2 blir bra. Ja. Bra, men vad kör vi nu då? Blir det öppen skog nu va? Ja, längs med lite höjder kanske? Ja, det kan vi köra. Ja. Yes. Bra, då kör vi vidare mot det. Ja, hitåt. Ja, vi springer hitåt ja. Ja, Okej. nu har vi tagit oss till, var det här ditt favoritställe eller? Nu är vi på mitt absoluta favoritområde i Nosten. Så det här är crème de la crème. Crème de la crème, nu är det bara att njuta 100%. Ja, precis. Så det blir lite, är det längsgående höjder nu eller? Längsgående, fina vita höjder med lite så här små sankmärken emellan. Små sankmärken. Så det är ett typiskt, eller de här områdena visst finns det lite flackare områden. Det här är ett flackare område, eller hur? Ja. Och så finns det lite mer skarpare områden. Ja, men precis. Vi ska testa ett område med lite mer kupering. Ja. Så att, men det här kommer bli fint. Ja, bra. Är du redo? Ja, nu får du hänga med här. Ja, nu går det fort. Det kan bli tufft. Kör vi? Ja. Wow. Kolla! Jodå, det här är inte dumt det. Det här är dröm. Här kan man springa fina OL-intervaller och verkligen njuta av alltihop. Riktigt fint, och det bara fortsätter. Kolla bortåt. Han kommer ut på ett litet sigstråk, det är nästan fusk. Så där. 1 minut. Jävlar. Bra jobb Simon. Snyggt. 270 meter hann vi här nu. Det är ganska stor skillnad mot grönområdet. Ja, det kändes. Jag måste andas lite. Ja. Ja, det var bra tempo. Jag kan inte säga att jag hann med att läsa kartan jättemycket nu heller. Men vi brände på helt enkelt. Sänker man hastigheten lite där så är det inga problem att springa och läsa kartan också. Ja, det var fint. Det här är ju helt rent på backen. Ja, de här hällarna är det är som asfalt nästan. Ja, och även sankmarkerna är ju väldigt lättlöpta också. Ja, så vet man vart man ska. Här behöver man ju mest riktning och sen så kan man ju göra vägvalen baserat på terrängen. Försöka undvika de här lite små mossarna och hålla sig uppe på berghällarna. Ja. Risken är väl att man springer för snabbt. Det finns helt klart en risk. Det får man väl passa sig för. Ja. Men om vi ska ratea det här så är det ju givet för mig 5 av 5 kartläsning, 5 av 5 löpbarhet. Och 5 av 5 av njutning. Ja, 100%. Jag håller helt med. Crème de la crème. Håller helt med. Yes. Ja, bra. Nästa blir, vad säger vi? Ska vi köra sankmarken nu? Vi testar väl sankmarken. Ja. En typisk Nosten sankmark. Ja, precis. En lite större. Inte sådana här små som jag har sett nu på vägen, utan det finns några stycken större. Ja. Som man kommer behöva. Ja, de är också rätt jobbiga, va, tror jag. Ja, jag vet inte riktigt hur. Det beror på hur långa ben man har. Hur blött det är. Vilket mossindex man har. Skostorlek versus vikt. Ja, är det där? Okej, ja, just det. Jag myntades någon nattcup här för länge sedan i bastun. Ja, okej. Men mossindex, vi får väl se vilket mossindex det har. Men vi kör vidare mot den då. Yes. Plocka lite lingon på vägen. Ja.
mosse då. Ja. Och det här är lite, vi börjar med lite gul mosse och sen blir det lite jobbigare mosse. Ja, väl, precis. Det här är ju en större mosse, men de är oftast omgärdade av lite gula stråk i kanterna. Ja. Så vi kör lite gult öppet och sen lite in i den här tunga skvattrammen. Ja. Du får känna på det. Ja, skvattrammen finns lite överallt i de här större mossarna. Jajamän. Det är bra att undvika oftast. Den är Kommer ni få se. väl uppvuxen nu, så att det kommer vara tufft. Ja. Så fint här, ska vi inte ta och Köra lite. filma det med drönaren? Ja, det vore ju rätt gött faktiskt. Ja. Vad säger du, Ville? Ska vi köra drönar? Ja, då får jag ta den här kameran i så fall. Ja. Okej, nu kommer vi få lite störande ljud här kanske från mickarna, men det får vara sån där. Vi startar klockan så fort vi kommer ner i kärret, tänker jag, så att vi inte har någon fusktid här uppe. Nej, just det, det är viktigt med statistiken. Ja, precis, exakt. Men jag är redo, är du redo? Jag är redo. Ska bara vända kameran. Så. Hoppar vi ner här och så kör vi. Ja, då kör vi. Sekunder. Ja. Då startar jag nu. Ja, kör vi ju i kanten på den här stora mossen då är det ofta det här gula övergångszonen innan man kommer in i liksom det uppvuxna. Ja, lättlöpare. Här går det ganska bra nu, det är inte så blött. Även om det suger lite i låren här. Ja. Men här så tar ju gula området slut och så får vi ge oss in i skvattrammen här. Och då blir det genast lite tyngre med de här skvattrambuskarna. Det doftar väldigt vackert dock. Lite svårt att hinna njuta av det här med när man måste tugga på. All right. Där har vi gjort 1 minut. Och jag tror vi hann 180, mellan 180 och 190 meter. Ja, bra jobb. Okej, så vi tänkte vi springer tillbaks till Ville igen nu då med kameran. Men jag tänkte också bara visa här lite hur högt det är i den här skvattrammen. Så här kommer... Nej, vänta, sorry, jag fick inte... Du får tillbaka. Här ska Jakob demonstrera lite nu här hur djupt det är. Jakob med sina långa ben här. Ja, jag är en ganska lång kille, men det här är hög skvattram. Ja, det var väl fint det där, va? Ja, härligt. Det var ju väldigt mycket. Jag hade lite kämpigt där, speciellt i skvattrammen när man ska hålla kameran också. Det är lite jobbigt. Ja, det är klart. Och jag gjorde en vurpa där också, men det är väldigt representativt med den där skvattrammen. För det är många mossar som är så. Och som du sa också, att man kommer ut i det där gula och sen så har man lite gult och sen så in i skvattrammen. Exakt. Det här gula var ju jättefint nu. Det kan ju vara förrädiskt också. Är det blött så är det väldigt jobbigt att springa i det här. Ja. Medan inne i skvattrammen så är det svarar rätt bra i backen, men nu är det vegetationen som hindrar en liksom. Så man får hålla koll på väderprognosen vecka 29 om det har regnat mycket. Exakt, då får man sitta där och analysera vad kan vara bäst. Jag tycker nog faktiskt att det här är den jobbigaste av alla terrängtyper. I alla fall den skvattramsdelen liksom. Ja, precis. Det man kände i slutet i låren. Ja. Det suger ganska bra. Det gör det. Ska vi betygsätta också? Yes. Kartläsning. När man har ganska lågt tempo och det är jämn mark så är det väldigt lätt. Så det skulle jag säga 5. Ja. 5 av 5. Löpbarhet. 3 kanske. 3, ja. Den är svår tycker jag, för att det är väldigt lätt på det här. Ja. Och sen blir det ju väldigt svårt där inne. Exakt. Men om man ska ge ett samlat betyg, jag skulle också säga 3 kanske. Vi hann ju ungefär lika långt som vi hann i grönområdet. Ja. Det var snäppet längre här. Ja, just det.
Så att, okej. Ja, men det ligger väl där 2-3 någonting. Just det. Ja. Så vad sa vi? 3 på, 3 på löparheten och 4 på 5 skulle jag säga. Eller, 5 på kartläsningen. Ja, just det. Ja, men det håller jag med om. Och generellt också en 5 för att det luktar så gott i... Ja, det gör det. Ja, precis, exakt. Väldigt fint. Ja, lite tvärgående höjder nu då. Lite mer upp och Nu drar ner. vi bort till höjden här så ska vi, istället för att springa längs med, kör vi upp och ner, upp och ner. Vi kör på. Det är lite duggregn, men det är lagom temperatur ute. Yes, nu ska vi visa upp den uppländska kuperingen lite. Ja, det är väl... Stiga berg ska vi göra. Ja, precis, exakt. Nej, men nu ska vi visa lite längsgående, eller inte längsgående, på tvärsen. Yes. Så lite mer upp och ner då. Vi körde ju längsgående höjder där borta innan och nu ska vi köra över dem istället. Ja. Så det, Ja, vi kör väl på bara. Det är inte så mycket mer att säga om det. 1 minut på klockan. Ja, redo? Yes, jag är redo. Då kör vi. Starta där. Så lämnar vi de här låga området här nere och kliver upp på platån här. Oj, här får vi möten nu. Hej, hej. Ja, lite upp och ner. Då korsas det ju ofta av de här små sankmarkerna emellan. Men lite bröt också mellan här. Ja, så kommer vi upp på de fina höjderna igen här. Det är ganska god. Och så lyser uppe på höjden här. Fina öppna höjder. Ja. Här hinner man läsa kartan också om man tar sig tid för det. Ja. Det känns ju i benen det här ner, upp, ner, upp. Ja. Och ibland går det inte att göra annat än att ta de här sträckorna. Nej, precis. Där har vi 1 minut. 160 meter. 160. Var inte det samma som... Det var samma som grönområdet. Nu hade vi ganska mycket mer uppför än nerför. Det var ju liksom inte platt. I grönområdet hade vi väl kanske... Ja, det var kanske ungefär lika. Ja, plant. Precis. Men jag tror också det gör lite skillnad för det är liksom lite, även fast det är inte ett grönområde så är det fortfarande ganska, det är mer grejer på marken än vad vi hade i grönområdet. Ja. Sen sprang vi nog lite snabbare i grönområdet också tror jag. Det kan vi ha gjort. Vi börjar bli trötta nu. Ja, precis. Ja, men jag blir lite förvånad att vi inte hann längre faktiskt. Vi kanske... Hade du klockan ett själv? Ja, men det tror jag. Ja då. Men det var ju uppe och liksom... Man går upp och ner, upp och ner, upp och ner. Då får man inte liksom... Ja, det blir väl det. Man får lite avbruten. Alltså, man har det här flytet liksom. Men det blir lite avbrutet. Ja. Och det är klart, man tappar ju ganska mycket tempo på det. Ja, jag kände också att man sprang inte så rakt. Det var nog lite slalom. Ja. Så Ja, för det måste man ju också lite grann hitta de enklaste... Fina stråken. Ja, stråken. Ja, ja men nu är det sista va? Ska vi ge en rating på den här också? Kartläsningen tänker jag, det är ju... Den är ju bra. Det är ju bra. Det är en 5 liksom. 5 på den. Ja. Löparheten, lite sämre. Alltså det blir så här ryckigt. Man kan springa på snabbt på 5 meter och sen så ska man ner i mossen och sen så får man trycka på uppför och sen så är det fint några meter. Och sen så, jag skulle nästan vilja ge den en 3. Ja. Det är lite löptekniskt svårt jämfört med de här längsgående höjderna och typ mossen kan man också hålla på ett tempo. Ja. Här blir mer. Ja. Det byts hela tiden. Precis. Ja. Ja. Men en 3. Ja, 3 visst. Det är bra. Yes, lite grann slutsatsen av det här är att man vill ju komma längs med höjderna. Man vill ju gärna springa längs med. Ja, men nu kör vi vidare till gränsen då. Gränsen hem. Ja. Brukar det alltid vara. Yes. Då springer vi dit. Hitåt. Yes. Ingen aning om det är hitåt egentligen, men någonstans. Typ hitåt. Såg bra ut på film. Nej, det är inte denna. Stig? Ja, nu är vi ju här, eller? What? Här har vi den då.
Just det. Här kommer den. Okej. Ja, nu är vi framme vid gränsen. Det här är ett klassiskt... Tisdagsbanestråk. Ja, det är en väldigt... Här kommer nog alla de flesta springa på någonstans av den här gränsen i alla fall. Ja. Om det är korsa eller längs med eller vad det nu kan vara. Ja, det finns ju några stycken sådana här långa gränsdragningar Ja, just det, genom precis. nosten också. Så att det kan ju vara lite olika riktningar. Precis. Så det finns ett gäng och de brukar vara bra att springa på oftast. Ja, Tror jag. De går ju se. genom alla terrängtyper. Ja, precis. Men det är ju det är inte riktigt en stig, men det är ju det är som en gammal kraftledningskarta eller vad man ska säga. Så att det är ju lätt att följa, men kanske lite varierande att springa på. Ja, precis. 1 minut på klockan. 1 minut. Jag tror vi har lite kärr först och sen blir det lite upp och sen lite ner. Jajamän. Lite variation. Ja, lite variation. Nu kör vi. Ja. All right. Ja, där har vi kärret. Det gick ju bra. Nu klättrar vi upp lite här. Hoppla. Jag var visst inte riktigt uppe. Då får man välja väg. Ja. Här. Lite bättre stuns i marken. Ja, nu har vi lite springa springaktigt här också. Rätt bra. Och här. Fint stråk. Och sälja på nerför här, Simon. Yes! Nu kör vi på. Pressa upp distansen lite mer nu. Här. Okej, nu tappar jag nästan stråket. Snabbvändning. Där. Och där har vi en minut. 210 tror jag det stod på klockan. 210 meter. Så Ja, det var bra. känns väl ändå rimligt. Ja. Och det här är ju... Man kan väl säga att den här är väl ungefär lite som förra. Fast med en stig. Precis. Ungefär. Här är ju, man behöver inte liksom välja vart man ska springa, utan man har stråket inritat i terrängen. Liksom. Ja, men de här gränserna går ju verkligen bara tvärs igenom terrängen. Ja. Så man har ju alla terrängtyper, men oftast ganska så lättlöpt. Ja, precis. Sen så går det att hitta finare stråk om man liksom följer terrängen. Ja. Men det här är ju enkelt att följa och Ja. som sagt ganska vänligt att springa på. En bra ledstång helt enkelt. Verkligen. Ja, om man bara ska sammanfatta, vad har du en favorit terrängtyp här då? Det är ju givet. Längsgående höjden. Ja, jo, det var väl kanske andra givet. segmentet vi körde. Ja, det var fint. Men om man bortser från det. Ja, svårt. Jag kommer ju ner från Småland och är van vid hyggen och grönområden. Så grönområdet känner jag mig ändå lite hemma i. Ja. Just eftersom andra vanligtvis har det tuffare där. Ja. Men sen tycker jag väl om mossarna också, när man kan springa och läsa kartan och köra på. Det är lite svårt för det här när det går upp och ner och hinna med att läsa och var man ska sätta fötterna. Och liksom. Ja, jag tycker att den är... Jag gillar ju den. Det är nog nästan min favorit. Men det är olika. Men vi kom ju kortast för den. Så det var, eller inte kanske kortast, men vi kom... Eller vad var det? Ja, det var ju ungefär samma som grönområdet. Samma som grönområdet, ja just det. Ja, så det är ju... Ja, det var ju inte den bästa distansen då. Men jag tycker inte man ska underskatta den ändå. För att det är ändå liksom... Du har ändå god sikt. Och du kan orientera på ett bra sätt i de områdena. Ja, det är sant. Det är mycket svårare att få en överblick över grönområdet. Ja. Där kan du tappa bort det lättare. Precis, så man ska inte bara tänka att grönområdet är superbra. Bara för att man springer lika snabbt där. Så jag skulle ändå säga att den är bra då. Men ja, helst vill vi vara uppe på längsgående höjderna. Så är det. Men det får bli lite tankeställare det här nu. Komma hem och fundera. Ja, precis. Nu Exakt. Jag har ju bott i Uppland i 5-6 år nu. Ja. Och man har inte gjort den här analysen innan. Nej, precis. Hem och börja träna lite på tvärgående höjder. Tvärgående höjder, ja det blir det. Nu inför Göteborg. Ja, men jag tror att vi avslutar dagens avsnitt. Tack för att du var med. Det var kul att ha dig med, Jakob. Tack själv. Kul att du äntligen var framför kameran. Ja, det känns bra. Det var roligt. Och ni får jättegärna trycka in en sån här tumme upp om ni tyckte att de tvärgående höjderna var fina. Om ni inte tyckte att de tvärgående
höjderna var fina kan ni också trycka en tumme upp tror jag. Och vi kommer tillbaka igen om två sådana här veckor. Och då är vi tillbaka med ett jättefint avsnitt med Janne skulle jag gissa på. Inte 100% säker men vi säger så i alla fall för nu. Och sen så rullar vi outromusiken där.